idag tänkte jag blogga lite grann. För Tobias är på jobbet och jag har själv suttit och jobbat nu ett tag. Men jag känner att jag vill ta en paus för att det är soligt ute. Så jag tänkte att jag ska gå ut på en liten promenad eller någonting. För ja, min mage tillåter ju fortfarande det. Men den börjar ju bli lite stor nu. Kan man se, det är 17 dagar kvar till BF. Så nedräkningen har ju verkligen börjat. Det kan ju till och med hända i den här vloggen. Man har ingen aning. Alltså, så spännande. Men idag är det ju faktiskt kanelbullens dag. Så jag funderar på om vi ska ta och baka lite kanelbullar. Eller om jag ska baka en kanelbullekladdkaka kanske. Det gjorde jag förra året. Så det kanske får bli det. Så jag tänkte ta en liten jobbpaus nu, för jag jobbar ju fortfarande hemifrån och så jobbar jag även med YouTube då, obviously. Men ja, jag tänkte passa på först att gå ut på en promenad, sen baka någonting. Jag måste också kolla om jag behöver handla något, kan jag göra om jag går ut. Men ja, just det, jag fick hem ett paket från Chiquel, så jag kan ju ta på mig någonting därifrån, för nu har jag ju bara den här Calvin Klein-toppen och gravidbyxor. Så det här blir då ett litet samarbete med Chiquel här nu i början av vloggen, eftersom att jag har fått hem några kläder från dem. Så här ligger då den högen med kläder. Jag har den här med luva är ju rätt cool, den ska jag kanske ta. Stickad tröja fast med luva så här. Sen är det en till grå. Jag kanske testar lite under dagen. Eller ska jag testa dem nu? Jag vet inte. Här är en annan stickad tröja. Här valde jag stickade byxor. Och som ni ser här, de är jättehöga i midjan. Så jag kan ju inte ha dem här nu. Det går nog inte, men jag kanske kan prova. Vi får se om jag provar dem senare idag sen. Men de kanske är jättesköna efter jag har varit gravid färdigt. Jag kan lägga länkar här under så att ni kan kolla hur de ser ut på modellen. Eftersom att jag tyvärr nog inte kan ha dem nu på grund av att det är så hög midja. Jag är också lite sugen på att gå ut och fota höstiga bilder. Men nu hann jag inte riktigt det innan Tobias var tvungen att åka till jobbet. Han började jobbet rätt sent idag, men vi hann tyvärr inte. Och sen när han kom hem så är det ju faktiskt mörkt nu. För det är ju höst. Jag får se om jag kanske går promenad och lyckas fota bilder på mig själv. Så här är första alternativet. Jag kan ju inte stapla kameran eller sätta kameran så bra nu. Eftersom att jag filmar själv. Men magen får plats i alla fall. Väldigt höstig. Det här är ju typ ultimata hösttröjan skulle jag säga. Så antingen om jag har den. Eller den här. Just det, jag såg förresten på Chiquel att vissa av de här kläderna har faktiskt kommit på rea nu. Så gillar ni något så kolla in där. Den här är lite kort nu men funkar ju. Jag har ju vissa gravidkjolar som är så här. Och då är det ju jättesnyggt att ta in tröjan så. Kanske går till det här också men... Så det kanske inte var optimalt till byxorna just. Men det här är nog så skönt sen när mitt barn har kommit. Så är det lite detaljer här. Lite så breda ärmar. Jag gillar den. Den är cool ju. Fanns det lite olika färger. Och just det. Jag har också en rabattkod till er som ni kan använda om ni vill. Och det är Holger15. Och den koden gäller då i 5 dagar från och med idag. Men den gäller ju inte på rean eller beauty då. Men på allt annat. Så ni kan ju kika in vad som är på rea och vad som inte är på rea och sådär. De var skitmycket snyggt. Eller skitmycket, ja. Skitmycket kan det låta lite fullt säga. Men de är jättemycket snyggt. Framför allt stickat. Alltså Chiquel varje höst så mycket fint stickat. Alltså det är därför som den här halen bara innehåller stickat. Den här är dock lite sticksig. Det tyckte jag inte med de andra. Så man kanske kan ha något under.
Fast vissa så här sticks jag tror jag vänjer man sig ut när man har gått ut med dem. Men jag ska kanske prova att ha den här. Se vad jag tycker. För att den är ju väldigt cool med den här luvan. Liksom hur många stickade luvor har... Nej, hur många stickade luvor? Hur många stickade tröjor har liksom en sån här luva? Det gillar jag. Jag tror jag provar att ha den här. Värmer i alla fall mig och bebisen. Men nu ska jag se här vad man ska ha för ingredienser till... den där kladdkakan. Jag kommer inte ihåg vad jag använde för recept förra året. Men det här finns i alla fall på ICA. Så det är ett tips om hur jag packar den. Tänkte såklart måste jag göra en kanelbullerelaterad video idag. På kanelbullens dag. Och sen så börjar jag bli lite sugen också på något. 200 gram smör. Jag vet inte om jag vill att ni ska kolla in i mitt kylskåp. Lite kaos här. Kanske inte. Nej. Då får jag skriva upp det. I alla fall ser jag inte smör. Penna. Jag ser mig jätteförvirrad. Nu skriver jag på to-do-listen här. Smör. Det står kardemumma kärnor. Men jag tänker, behöver man verkligen kärnor? Räcker man med vanlig kardemumma? Och så klart. Här uppe når inte jag. Men jag har ju en pall. Den här som tydligen var hemsk att skruva ihop. Jag känner jag blev varm med luvan inomhus. Kardemumma. Antar man behöver mjöl. Socker också säkert. Här. Smör, kardemumma, vetemjöl, socker, salt. Salt. Ägg har jag också faktiskt från en bonde här i närheten. Smör, socker, kanel. Vanilj och pärlsocker. Här såg jag pärlsocker. Oj, oj, oj. Det här får vi städa upp sen. Hehehe. Vanilj. Är det bara jag som har så här kaosigt, eller vi som har så här kaosigt bland kryddor? Det är ju asjobbigt att hitta någonting. Kan ni... jag ser... Oj. Jag ser till och med kanel här. Vilket flyt. Glömde min telefon i skåpet. Okej, men då var det väl bara smör jag behöver köpa. Det var ju bra. Kan vi ju gå ut och göra det med en gång. Jag tar lite selfies helt själv. Det kommer folk att springa förbi lite awkward, men skitsamma. Vad gör man inte för en höstig selfie? Jag är ändå jätteglad att jag bor i det här området. Så jag vill inte flytta härifrån. Vi har ju lite liten lägenhet nu. Men jag tycker det är värt mycket där vi bor. Eller vad man ska säga. Men vi får se. Hur vi gör. Drömmen vore ju att hitta något större som passar oss i det här området. Eller ett hus. Vi får se. Ni får hänga med på resan så får ni se var vi hamnar någonstans. Jag har faktiskt vant mig vid tröjans stickighet nu också faktiskt. Så det är faktiskt inte så jobbigt. Ni såg den bron som var där. Där hängde faktiskt jag och Tobias ett sån här
hjärtlås när vi förlovade oss. Men någon har tagit bort det. Så jag vet inte om man inte får ha det där kanske. Men så att andra låste det i alla fall. Jag börjar bli lite andfådd nu. Jag bara började sparka mig precis jättehårt i sidan här. Men jag vill ju, alltså bebisen, fatta att du ska komma ut snart. Du kan komma ut imorgon kanske. Tänkte om jag rör på mig lite kanske faktiskt sätter igång förlossningen. Kan jag alltid hoppas. Men då tänkte jag gå och handla. Alltså jag kunde inte motstå att köpa någon av de här. Jag köpte 4 av de här rosa bullarna. Jag kunde inte motstå. Men jag ska fortfarande baka så ni kan vara lugna. Så nu tänkte jag att vi börjar baka. Jag trodde jag skulle hinna avsluta vloggen innan Tobias kom hem. Men det är bra att jag inte hann det, för då får jag hamna mig lite på slutet. För jag har suttit och jobbat lite nu och det är inget kul att filma, tro mig. Så nu tänkte jag att jag sätter igång och bakar. Så kanske det blir klart att Tobias kommer hem eller något sånt där. Vi får se. Så får han smaka och jag hoppas det blir bra. Men ja, jag ska bara baka lite nu. Och sen kommer han hem och så får vi se när jag avslutar. Nu gjorde jag det här, det blev visst inte så noga för att jag höll på att dansa samtidigt, så det blev lite så här skvättigt. Skitsamma. Vi tar på lite pannsocker. Är det här för mycket? Kanske är skitsamma. Det ser lite ut som en bulle i alla fall. Tobisen är hemma! Hej! Jag trodde jag skulle hinna sträcka på mig innan du började filma. Nej. Nu ska du få smaka på kakan. Nice. Jag längtade efter den då. Tänk att den inte är god då. Då har jag haft för höga förväntningar. Åh! Ska jag ta hela? Nej, det behöver du inte. Jag vet inte om man ska äta den på tallriken, för jag har inte... Får vi göra det? Vad? Jag har ett snyggt mobilface nu bara. Ja. Ta det gott på kakan. Ja, jag tyckte de var fint. Smaka då. Oh. Jag har inte själv smakat, så du får smaka först. Nu är jag ju faktiskt asmätt, men... Den ser inte så kladdig ut. Lite kaka går ju alltid ner. Det luktar gott. Ja, jag vet inte om det är samma som jag gjorde förra året, men då var inte du här va? Nej. Åh nej. Jo då. Kolla. Det var en liten rackare jag fick. Men smakande är gott då. Så kan du ta mer sen. Var det gott då? Mm. Det var gott. Jag skär en bit åt det med. Mm. Vad var bäst, kanelbullar eller den här? Och den här vann ju lätt över kanelbullar alltså. Det var bättre. Vad har du? En bit. Men vad är det, chokladkaka i också eller? Kladdkaka menar jag. Eller vad? Är det här Nej. Bruna kladdkaka? Nej. Varför heter det kladdkaka då? Den är väl lite kladdig. Aha. Kladdkaka betyder inte choklad. Det trodde jag. Det betyder kladd. Ja.
När du säger så så låter det väldigt logiskt. Japp. Okej, nu ska jag själv smaka. Sjuk. Ja. Jag tyckte den var godare än kanelbullar. Vanliga. Fan ner lite. Ja, den var väl god. Vad tycker bebisen då? Bebisen tyckte den var god. Okej. Du känner det eller? Ja. Jag tror den jag gjorde förra året var godare dock. Men du fick inte smaka den. Men jag typ den här. Bra. Mm. Jag rekommenderar att testa den här. Kan du knaga min rygg? Ja. Jag kan inte knaga hans rygg normalt. Alltså jag kan knaga folks rygg ganska bra. Men jag kan inte nu för att jag är gravid. Så jag måste trampa så här. Tack.